Klimatfrågan är verkligen het i alla avseenden. Öknar breder ut sig, havsnivåerna stiger, isbjörnar drunknar och allt i takt med att vi ökar våra utsläpp och temperaturen stiger. För oss socialdemokrater så har alltid miljöfrågan och klimatfrågan varit av väldigt stor betydelse. Man skulle nog kunna säga att Stockholmskonferensen 1972 med Olof Palme i spetsen var ett startskott för miljöarbetet i modern tid. Al Gore gör ju en viktig insats nu när han reser runt i världen och visar filmen En obekväm sanning. Så har du inte sett filmen så tycker jag verkligen du ska göra det. Den skakar om och den berör.